Strands och Ljungbergs Hummerfejden. Om Bosses död inte var en olycka, så kanske Stigge tog bilder på det. Det var fullt med negativ här. Stigge, han lovade att han hade bränt dem här. Men det gjorde han inte. Nej, och jag betalade för det. Utpressade han dig? Vi har hittat inbetalningar från en mängd olika personer. Om det var så att Stigge pressade folk på pengar, finns det upp till 50 personer med möjliga motiv till mord. Fattar ni? Det är över. Stigge var en vän till mig. Och så visade sig att Stigge inte var den jag trodde. Jag vet allt det där redan. Ja, och jag behöver få veta vad som har hänt. Du är ond.